Välkommen till det här avsnittet i Videlabs och programserie om parasiter. I den här filmen ska vi fokusera på stora blodmasken. Precis som med de små blodmaskarna finns det flera arter av stora blodmaskar. Det skiljer sig bland annat i hur vanliga de är och vilka skador de gör. Det finns tre olika arter stora blodmaskar. och Detta avsnitt handlar om den för hästen farligaste Strongulus vulgaris. Utseendemässigt skiljer sig den stora blodmasken från den lilla genom att den lilla blir omkring 1-2 cm som fullvuxen medan den stora blodmasken blir 2-4 cm lång. För dig som sett avsnittet om små blodmaskar kommer du upptäcka att den stora blodmasken, precis som den lilla, har en direkt livscykel, det vill säga inga mellanvärdar. Smittan sker på betet. Könsmogna maskar lägger ägg inne i tarmen. Äggen följer med träcken ut och i mockan utvecklas äggen, kläcks och larverna som kommer ut går igenom larvstadie 1 och 2. De samlar på sig ett litet förråd av näring och i larvstadie 3 letar de sig ut från mockan och upp på ett grässtrå. De söker efter en fuktig plats att vista sig och väntar på att bli uppätna av en häst. Om en häst äter upp strået kommer larven att följa med in i magen och tarmen. Så här långt är allt precis som med lilla blodmasken. Det som skiljer nu är att den lilla blodmasken utvecklas i tarmslemhinnan medan larven från den stora blodmasken borrar sig ur tarmen och in i ett blodkärl. Där simmar den upp till krösroten där den biter sig fast i kärlväggen. Krösroten kallas den del av stora kroppspulsådern där den förgrenas ut för att ge blodförsörjning till tarmen. Här kommer larven att bo i minst tre månader, kanske upp emot ett halvår. Den utvecklas och kommer till slut släppa taget och följa med blodomloppet mot tarmen, borra sig ur kärlet och sedan borra sig in i tarmen för att där utvecklas till en könsmogen mask. Här sluts livscykeln. Vad är det då som gör stora blodmasken till den farligaste? Jo, det handlar i första hand om den fasen när larven vistas i krösroten. Då blir det skador inne i pulsådern som i värsta fall kan få den att brista. Klarar sig en smittad häst från det kan det bli andra problem. Kroppen försöker att skydda sig mot främmande saker i blodomloppet genom att bilda som ett skyddande proteinhölje omkring dem. Blir det här proteinhöljet stort kallas det för en tromb. Om den lossnar så kan den följa med blodomloppet tills den till slut blir för stor för att ta sig vidare och bildar då en blodpropp, en infarkt på medicinspråk. Om blodproppen förhindrar blodförsörjning av tarmen kommer tarmen att stanna och hästen får kolik. Tromber, som hamnar i andra delar av hästkroppen kan skapa svårdiagnostiserade tillstånd som till exempel hältor. Stora blodmasken kan även ge svåra skador i tarmen. Denna parasit är alltså hästens farligaste, men den är samtidigt relativt ovanlig. Det finns inga vetenskapliga studier gjorda i Sverige men parasitologer bedömer att det finns stora blodmaskar på ungefär 15 procent av Sveriges hästgårdar. Turligt nog verkar inte alla hästar på en sådan gård bli smittade så vi tror att knappt 5 av Sveriges hästar är smittade av stor blodmask. För att kunna analysera stor blodmask behöver laboratoriet göra en så kallad odling. Det innebär att vi under två veckor låter ägget kläckas, larverna utvecklas till larvstadiet 3 och sedan gör en avläsning där vi bedömer larvernas storlek och antal tarmceller. Har du fått diagnosen ställd att din häst har stor blodmask är det viktigt att kontakta en veterinär som är duktig på parasiter. För en säker behandling är det viktigt att rätt preparat används och att behandlingsplanen följs. Diskutera även hur du ska göra med dina beten. En god beteshygien är ett bra verktyg för att slippa problem framöver.